بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. Vid solen och dess bländande sken. والقمر إذا تلاها. Och vid månen när den lånar dess ljus. والنهار إذا جلاها. Vid dagen när den gör jorden synlig. والليل إذا يغشاها. Och vid natten, när den sveper världen i mörker. Vid himlen och den som har rest dess valv. Och vid jorden och den som har brett ut dess yta. Vid människans väsen och den som har format henne med sikte på den uppgift som hon ska fylla. Och nedlagt i henne både syndfullhet och gudsfruktan. Helt visst skall det gå den väl i händer som i detta liv strävar efter att rena sin själ. Men den som begraver den i synd och mörker skall gå mot fördärvet. I sitt trotsiga högmod förnekade stammen Etammet sanningen. Och den uslaste bland dem störtade fram för att utföra sin gemena handling. Trots att Guds sändebud sade till dem: detta är Guds kamelsto, vattna henne och låt henne inte komma till skada. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا. Men de påstod att han ljög, och så slaktades kamelstoet på det grymma sättet, varpå deras herre lät straffet drabba dem och förgjorde dem till sista man på grund av deras synd. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Ingen av dem fruktade nämligen följderna av dådet.